Landets lokalradiostationer strejkar till protest mot det lönebud som Sveriges Radio har lämnat. Redan i morse ställde Radio Örebro och Radio Östergötland in sina sändningar. Under dagen följde sedan Radio Gotland, Radio Kalmar och Radio Göteborg efter. De strejkande menar att Sveriges Radio vill öka klyftan mellan hög- och lågavlönade inom koncernen. Klockan har blivit 20:08 i det närmaste. Och den här morgonsändningen lider mot sitt slut. Och kanske det här blir den sista sändningen för idag torsdag från Radio Kalmar. Ja, så här lät det alltså i lokalradion i Kalmar i morse. Och klockan 9 tog personalen ett enhälligt beslut att ställa in dagens övriga sändningar i protest mot företagets lönebud. Men den här strejken skiljer sig ändå från många andra liknande aktioner, eftersom flera av de strejkande faktiskt kommer att få lägre lönepåslag om man får som man vill. Det är det som jag tycker är också skillnaden med de strejker som tidigare varit inom koncernen. Det är enbart gett låglönegrupper. Här är en bred uppslutning på de lokala stationer det gäller, från högste till lägste. Fast än de höga lönerna vet att de skulle vinna på företagets bud. Tack. På Radio Kalmar var det idag bara chefen Lars Svan och hans ställföreträdare som inte strejkade. Men deras programmässiga insatser inskränkte sig till ett kort meddelande på ordinarie sändningstid om att dagens program var inställda. Bland annat här på Radio Kalmar. Nu är det en övergående konflikt och därför så drabbas lyssnarna bara en dag. Jag tycker väl, vill jag säga också, att det ligger ju en bra tanke bakom strejken. Att man vill utjämna löneklyftorna inom koncernen. Men jag tycker att sådana här frågor måste lösas förhandlingsvägen. På sikt tror jag det är en risk för att om den här tanken fullföljs inom koncernen att vi har svårt och vi tappar konkurrenskraften vad det gäller framförallt journalisterna. Att vi har svårt att, så att säga, köpa bra journalister, och det vore beklagligt.